Lägesrapport nummer 12. Okej. Vad händer? Aj. Vi sitter här. Dricker kaffe. Påstängt kaffe. Bra skit. Jämfört med piss, öl, elk. Grabbar, det är inte bra skit. Här är bra skit. Det här är kvalitet. Det här är kvalitetsöl. Mannen. Det här är öl jämfört med ta med fan te. Ja men seriöst. Vad händer? Hiphop Sverige. Fick en liten fru alltså. Just nu känner jag mig som en fjortis. Kanske beter mig som en fjortis. Ärligt talat. Tror jag bryr mig. Nej. Henka var Henka, läget ska vara en bra kille, mannen. Jävla rolig med killen. Släkt med Gustafsson och grejer. Nej, den lampan bländar med rädd lut. Nej men seriöst. Ska ni dricka öl? Drick Kurosovic. Bra skit från Tjeckien. Det är ingen skämt, mannen. Ursäkta om jag säger mannen, men det är inne grejen, du vet. Mannen. Jävla rolig. Mixtape Supernova kommer i vinter någon gång. Håll ögonen öppna.